Då vill jag hälsa alla närvarande hjärtligt välkomna till årets samlingsforum här i Lund. Och det, jag känner mig lite pirrig måste jag säga, för den här, det är ju fler än det någonsin har varit på samlingsforum. Så det är väldigt, väldigt roligt att få stå här och hälsa er alla välkomna. Samlingsforum arrangeras i år tillsammans med Skissernas museum, Biologiska museet, Botaniska trädgården och Historiska museet vid Lunds universitet samt Sveriges museer som förut var Riksförbundet Sveriges museer och så Riksantikvarieämbetet. Och det är i samarbete alla de här organisationerna tillsammans. Och jag som får nöjet att stå här och presentera dagens program, jag heter Lisa Nilsen.